Det är väldigt coolt här inne. Det är så stort. Det händer så mycket. Du skämtar, så det här är en flaska. Coke TV till undsättningen. Hej och välkomna. Åh, gud, det var sämst. Ja, det var inte bra. Hoppas ni mår bra. Hoppas ni mår bättre än den här rappen. Hinken. Då tar vi en lapp. Mm. Vi på Coca-Cola. Ooh. Trevligt. Vill bjuda er på en liten överraskning. Okej, okay, vad tror du det är för överraskning? Det är helt omöjligt. Tänk om det är något med... Jag har inte gjort någonting med rymden. Vi har ju gjort det mesta. Så vad kan det möjligtvis finnas kvar? Vad är det vi har missat? What is left? Vi får se. Kallt är ute. Det är väldigt kyligt. Och blåsigt. Ja. Vi ska hoppa in i bilen i alla fall. Skönt. Det ska bli spännande att se vad Coca-Cola har förberett för oss. Ja, men då är vi på väg här nu då. Ja. Varför är det här så obehagligt? Det är jättejobbigt att ha förbundna ögon. Titta bort! Ja! Här är vi på Coke-fabriken! Det här är så coolt! Det här är en barndomsdröm! Verkligen! Ja! Men... Här! Sist! Nu ska vi se hur det går till alltså när man gör Coca-Cola. Ja, för nu är vi på en fabrik. Och för det behöver vi såklart ett proffs. Vi har Staffan här. Hej, välkomna. Vad är det vi ska göra nu? Vi ska titta på hur vi tillverkar Coca-Cola och våra andra drycker. Vi kommer följa hela flödet från början, genom allting. Ni frågar och tittar på allting och sen så kommer vi se till slut när allting står på lager. Då kör vi igång. Hela flödet. Riktigt nice. Let's go. Så går vi. To the lab. Så det man gör här inne är att vi mäter allting som görs i produkten. Vi kontrollerar ju allting hela tiden. Det är massor med kontroller. Kolla på den där burken som står där och bubblar. Det tycker jag ser häftigt ut. Det här är vårt mikrolabb och det vi gör här, där tittar vi på innehållet. Att det inte finns några bakterier eller några gäst och så vidare. Mögel som kan finnas i produkterna. Så gör man massor av tester. Man tar ut slumpvis från när man producerar. Så tar man ut och testar här. Så inkuberar man dem och mäter och sen tittar man och ser att allting är okej. Och om det inte är okej, då trycker man på en röd knapp och så stannar hela produktionen. Ungefär så. Ja. Det är väldigt sällan det inte är okej. Jag förstår. Så att nästan allt är okej. Så här, låt oss gå och titta på hur man blandar drycken också. Let's do it. Det man gör här blandar vi då med det här vatten som vi först har. Så blandar vi upp och tillsätter olika smaker. Det är väldigt coolt här inne. Det är så stort. Det händer så mycket. Ja, man blir lite lost. Alltså nu när jag vill bara ha en läsk nu. Ja, men samma. Så det här är den linjen som går snabbast av alla våra linjer. Vi kör 102 000 burkar i timmen. Det är 28 burkar i sekunden. Holy crap, kolla. Alltså man kollar rakt på, då är det bara ett streck typ. Vi går titta lite närmare så vi ser precis vad de gör. Gärna. My god. Burken är ju fylld med luft såklart när den kommer in, för den är tom. Så det man gör är att ta bort luften först så man får en helt tom burk. Och sen fyller man den med dryck. Så det som händer med den fyllda burken är att den kommer åkande ut i maskinen. Så att man får locket då. Och sen så knipsar man åt den i hela kanten, runt om hela vägen. Hur lång tid tar det? Ja, vi gör 28 burkar i sekunden. Så en 28-del sekund? Ja, det är 12 stycken fyllhuvuden eller 12 stycken falshuvud som gör det. Så varje sån här maskin som gör ungefär lite drygt 2 i sekunden. Så en knappt halv sekund tar det att sätta på ett lock och fast det. Nu sätter den igång här. Nu ser ni att det börjar rulla. Alltså man hinner ju knappt se det. Det är bara ett rött streck. Så här kommer de tomma burkpallarna in i produktion. Nu tömmer man av dem här. Och det man gör nu är en massa kontroller av burkar att de är okej, att det inte är något fel på. Man tar bort burkar om det är buckligt till exempel. Men att de inte är helt platta ovanpå. För då får man på locket senare i processen. Too many. Det här är alltså Coca-Cola fresh off the table. Den har den där färska straight off the bandwagon smällen. Det var inte riktigt god. Väl, så färsk Coca-Cola har du aldrig druckit. Nej, aldrig.
Ni ser att den här, det blinkar här när den kommer fram. Det är en kamera som sitter och tittar. Den filmar, den fotograferar varje burk uppifrån. 28 burkar i sekunden. Så tittar att burken är helt rund, att det inte är några skador. Och det som ni hör bakom mig, det är de här som är någon liten skada på. Då petas de ut, man blåser ut dem. Det går sådär snabbt. Det är så himla coolt att den börjar 28 sekunder, så ni ser hur fort den här kameran, hur den blinkar. Det här är alltså burkar som inte håller måttet. Så här är det, nu har vi upptäckt någonting riktigt fel. Det här kommer bli rapport om sen. Är det här felet? Nej, det är här uppe. De här buckorna här. Ja, det är tur att vi är här, annars hade de missat det här. Det är tur att någon har ordning. Coke TV till undsättningen. Så nu ska vi titta hur man gör halvlitersflaskor, fettflaskor. Så här ser flaskorna ut när de kommer till oss, det kallas för en preform. Och det man gör är att man värmer upp den här preformen med lampor så den blir varm och sen blåser man upp den med lufttryck. Du skämtar, så det här är en flaska? Ja, precis. Nej. Det är bara själva, det är bara gängan där uppe som är rätt. Nej, vad sjukt! Kolla, men det är sant! Fattar ni att det här är den här? Så sjukt! Ja, det här var typ det ballaste tycker jag hittills, att de kommer i såna här och sen så blir de jättestora. Visste jag inte. Okej, nu går vi mot lagret här. Så att 28 500 pallar som står här. Lagom! Det här är det enda lagret i Sverige. Enda lagret? Ja, det är det enda lagret. Det är den enda fabriken och det enda lagret. Så här står alla produkter som ska ut i Sverige. Alltså jag har undrat en sak. Ja. Det är ofta så att burkar, känns att de har mer kolsyra i sig än vad flaskor har. Ja. Är det så? Nej, inte från början säger inte så. Men däremot så, en burk den är ju helt tät. Så den kommer inte ut någonting. Plasten är inte riktigt, riktigt tät. För gaser just. Vätskan kommer inte ut. Men gasen försvinner lite grann. Så kolsyran försvinner sakta i en plastflaska. Ja, men jag har alltid känt det. Så en burk har lite mer kolsyra i sig. Ja. Nu är vi på Plocktorget, lagret. We're in paradise! Det är så mycket Coca-Cola överallt. Som med allt här inne så känns det som att nyckeln är hastighet, speed. Det känns som det, ja. Vi dricker tydligen mycket Coca-Cola. Och det måste... Gå snabbt. Det måste gå snabbt. Hur många liter Coca-Cola finns det just nu i lagret då? Ska vi se, det är 14 375 500 000. Lagom. Det är lagom. Oh my God. Det som vi vet är att vi producerar 1,4 miljoner liter dryck per dygn här. Och så, det stämmer ganska bra faktiskt. För vi har ju ungefär 10 dagar som det går igenom. Så då borde det finnas ungefär 14 miljoner liter. Alltså på 10 dagar då rullar hela lagret på 10. Wow. Nu är vi tillbaka till början. Nu har vi gått runt hela produktion och lager. Underbart. Och tackar vi för lager runt turen. Ja, men verkligen, tack så jättemycket. Tack så mycket. Men jag har en fråga när det gäller pantning. Ja. Hur går det till? Ja, det är ju nästan jag hör på att säga den viktigaste delen. Ja, men det är en väldigt viktig inte bit ställt den frågan än, så. När vi säljer flaskorna så de kommer då till kunder och folk köper hem de här och dricker dem. Eller man nu dricker någonstans så har vi det här pantsymbolen. Och i Sverige så har vi har världens bästa, jag säger verkligen världens bästa pantsystem. Och det som är viktigt med att alla flaskorna kommer tillbaka, för att om en aluminiumburk kommer tillbaka så kan vi göra en ny aluminiumburk av den. När en sån här PET-flaska kommer tillbaka så maler vi ner den och så gör vi en ny PET-flaska av den. Och att det här att allting går runt i de här cyklerna är otroligt viktigt. Så panta era flaskor verkligen. Se till så de kommer tillbaka. Ja, det gör ni allihopa. Alla flaskor verkligen. Staffan, tack så mycket. Tack så mycket för att du kom. Vilken fantastisk tour. Verkligen, tack så jättemycket. Vi har lärt oss supermycket. Vad bra. Ha det så fint. Tack för det. Hej. Hej. Det här var ju trevlig överraskning. Vilken dag. Ja. Det var så coolt. Alltså det jag tar med mig mest är hur snabbt allting gick, tycker jag. Alltså allting, det var liksom 37 flaskor i minuten typ. Ja, men exakt. Sekunden menar jag. Men vi fick lära oss så sjukt mycket. Ja, Staffan, kanonkille. Verkligen. Det coolaste var bland annat den här. Oj, bra tajmat. Det var ju supercoolt att det här blir en flaska. Det här ska jag lära alla som jag träffar. Kommer säkert på fest och visa. Ja, ja. Vet ni vad det här är? Det kommer vara den nya grejen. Skål på sig. Skål, skål. Och skål till alla tittare och till produktionen för den trevliga överraskningen. Verkligen. Och till Coca-Cola som lät oss komma hit. Ja, puss på er, nu ska vi gå och berätta om det här. Ja. Fast alla här som jobbar här, de vet ju vad det är. Men vi går ut istället. Okej, det är smart.